Konventionen så genomförs också då. Jag är dissident, jag vänder mig emot de här stolliga politikerna och deras sätt att förstöra vårt samhälle. När du vill veta vi står här med svar, Swept TV, vårt framtidsklara val. Sverige är starkt och tryggt igen, med stolta familjer som vänder hem. Jag blir förvirrad över att tidigare regeringen återigen ska subventionera vindkraften till exempel. För det är inte en grön omställning. Det är att förstöra miljön. Planerna faller, deras tid är förbi. Vår trygghet åter i varje stad och by. Du kan lita på folket, vårt land ska vara tryggt. Med kraft i vår tro blir framtiden byggt. När du vill veta vi står här med svar, Swept TV, vårt framtidsklara val. Sverige är starkt och tryggt igen, för stolta familjer som händer hem. Från skola till försvar vi bygger nytt. På korruption och bedrägeri vi står tufft. Vår frihet vi återtar. Ett land som växer starkt och klart. Så här, jag blev ju ganska nervös innan sändningen och sa att nu ska jag spela en låt här, vår nya stridsång. Men jag är faktiskt positivt överraskad. Det här kan fungera.